ska vi jobba med en låt, en Bingsjö-låt. Pekkos Olles D-moll polska. En ganska vanlig Bingsjö-låt. Jag spelar den ett varv, eller två. Så får du avgöra om det är någonting som du vill lära dig, eller inte. Fyra sextondelar så ska man binda de två första och lite sånt där. Men nu har jag övat lite på den här, för jag ska spela den här ihop med en ståbasist. Och då börjar jag tänka lite mer rytmiskt. Och Bingsjö är ju tre jämna taktslag. Så jag försöker att lägga stråkföringen så att det blir stråkvändning på taktslag, oavsett vad jag har lärt mig förut. Sen vet jag att jag gör fel på ett ställe, och det gör jag med flit, men ibland så gör jag rätt av gammal vana. Det är i andra repriset. Nej, det är i slutet på första. Förflyttning tvärs över, och den är svår, och de som vet hur det ska vara, de säger att man ska lägga fingret så man får båda, men när man lägger fingret så, så blir det ofta att den ena blir falsk, och det har jag löst genom att ta bort det där D och spela F istället. Och F och D, det är ett D-moll-ackord om man har komp. Så att båda tonerna ingår i ackordet. Så det måste funka. Alltså så spelar jag. Så man får ligga kvar på samma sträng där.
Och det är alltså fel. Det kan vara bra att veta. Okej, sakta. Där har du de två repriserna. Jag börjar tänka nu att ska jag spela med drillar eller ska jag spela utan? Jag tar en vända nu utan drillar. Bara meloditonerna. Vi ska se, det är alltså en sån D-mollskala. Med B och cis. D, E, F, G, A, B, cis, D. Eller visst är det så? Jo. Nej, det är bäst. Jag hade fel. Men det är inget större problem. Jag är så van att ha fel. Så det är så. Långsam version. Och jag tror jag tar inte någon långsam med drillar, för jag vet faktiskt inte själv riktigt vad jag gör. Och det är så personligt, så det får du göra dina egna val där. Jag tror att vi har allt. Det är alltså harmonisk D-moll. D, E, F, G, A.
SCD. Vi tar den en gång till. Och så kan du ju jämföra om jag spelar väldigt olika från första gången till nu då. För det är inte... jag garanterar ingenting. Stråkföringen kanske också är fel. Men sån är jag. Det får väl räcka för idag tycker jag. Ja. Tack för idag. Vi ses när vi råkas. Hej då.